Hej, hallå där och välkomna till Finnair. Jag tänkte att vi ska ta och flyga A320 här. För en gång skulle åker vi i USA, i Florida. Det är lite varmare och skönare där. Det är ju ett hemskt väder där ute idag. Eller inte just idag var det ganska okej faktiskt, men normalt sett så här i november så är det riktigt ruggigt och trist helt enkelt. Så, jag hade tänkt ta en tur från Orlando till Tampa. Det är inte så jättelångt emellan de där två. Det tar cirka en timme att ta sig från den ena till den andra. Och jag tänkte att jag skulle flyga A320 igen, fly-by-wire. Jag har ju upptäckt att jag har gjort en hel del. Ja, det gör jag hela tiden. Det är så jag lär mig, precis som ni lär er, att jag har gjort massa misstag. Och jag tänkte att jag ska försöka rätta till några av de misstagen under den här resans gång. Alla resor börjar som vanligt på skrivbordet med sin brief. Och där har jag då matat in KMCO och vi ska flyga till KTPA som är Orlando och Tampa. Det är lite märklig sväng här att man borde kunna komma in från andra hållet, men tydligen ligger kanske vindarna så här idag då. Vi ska starta på bana 36 och vi ska landa på bana 1 när vi kommer fram till Tampa. Och det jag har sett när jag har flygit till USA är att de här rutterna heter det kanske på svenska. De ser lite annorlunda ut än de vi är vana med. Så jag ska se om jag kan få lyckas få in det där in i datan i flygplanen på något vis. Så vi tar och trycker Generate Flight. Då har vi gjort det. Sen så är det så här att när man kommer in i planet här så först som vi gör förstås är att vi tar och sätter på lite strömming. Vi har ju extern kraft, men vi drar igång våra batterier för som vanligt. Så vi tar lite extern kraft här också och så sätter vi på våra IRS grejer då. Och sen klickar vi bort alla vita knappar. Tycker jag låter bra, som en bra start på en flygning. Sen tar vi och klickar igång våran, den där också. Så tar vi och importerar våra Simbrief-data helt enkelt. Att det ser ju bra ut. Det ser ju bra ut. Och rutten ser ju ganska enkel ut. Så vi får se hur det här blir. Vi går in i våra färddator. Den. Så ska vi ha förstås. Här kommer det vanligtvis att ta bort. Det första man ser när man kommer in här, det är egentligen då att du, det här planet som du sitter i, vad den har för motorer och vad det är för aktiv databas på navigeringen och sånt där. Det är liksom bara för att kolla att det verkar stämma med det du har. Så att det är inte så mycket mer med den. Utan det är init som gäller. Och där kan vi trycka på init request så får vi in det mesta. Så. Flight number får bli som vanligt. TAI 545. Kostindex har vi fått in från färdplan, så det behöver vi inte stoppa in. ERS init, ja, det kan vi behövs göras. Den gör ju det själv det här då. Den har redan gjort det, så vi behöver inte göra någonting. Det är färdigt. Annars fanns det en liten knapp här, align on IRS, men sedan dess har den gjort det. Då vet den vad den är någonstans. Så vi behöver inte göra så mycket mer. Vi ser det att våra instrument hoppar till lead här då. Tyder på att IRS:en är igång då. Vi har en sida 2. Och det som vi ska göra då är att vi ska tanka planet. Vi går till den här lilla bussen. Så väljer vi fuel då. Och sen gör vi så här att man kallar den ner bränsle här. Trycka på den knappen. Det har jag missat i alla dessa tider, tänker sig. Då får vi den mängden bränsle som står i våran färdplan. Tittar vi på våran färdplan här så står det att block fuel ska vara, ja, avrundat uppåt då. Så det verkar ju stämma. Så det förenklar ju saker ting ganska lätt då. Ska vi göra sån här fast fueling som inte tar så lång tid då. En halv minut att utföra. Under tiden som det där sker kan vi ta och titta på payload. Och samma sak här. Det finns en ikon. Hämta från molnet. Då får vi in antal passagerare och vikter och sånt där. Sen jag har ju missat att trycka på den här knappen. Och nu var det instant här då. Det kunde vi ha haft i
fast eller real, så att man har sett folk komma in i planet och det blir uppfyllt då. Det här är det som har gjort att jag har fått de här checkweight-meddelandena i färdatorn mellanåt, att det stämmer liksom inte. Jag hittade på någon bortförklaring där att det var någonting bla bla bla, men det är bara att trycka iväg på knappen. Det gör ju också att när vi kommer hit så kan vi då bara trycka på de här knapparna, så får vi då in färdorna direkt. Däremot så av någon anledning som jag inte riktigt förstått än, så stämmer inte block fuel. Så där slår jag in det som vi hade gällande fuel här, det var ju 4,4. Trycker vi på fuel planning får vi lite annat värde mot vad det står här då, och jag tycker att det där borde vara med det rätta. Eller så är det någonting jag har missat igen som vanligt. Det är sidan 1 och 2. Klar här i princip då. Finns inget speciellt där egentligen vi behöver göra. Så. Tittar vi på performance. Det vi behöver fylla in där, det är ju då vilka flaps vi ska använda. Flaps 1. Flex 2 temperature. Ja, vi har ingen sån kalkylator ombord. Jag har inte sett någon sån kalkylator här som är performance. Det skulle vara... Ja, det är inte riktigt den här då. Det här är liksom mer upp och ner då. Så att det är inte riktigt vad jag förstår den start performance man skulle ha. Take-off performance då. Det där brukar vara något eget litet program som räknar ut det där. Så att, men gör vi ingenting, fyller vi inte på någonting här, så får vi då den bästa performance helt enkelt. Transition altitude är den höjden vi övergår från, så att säga, från start till exempel till att flyga då där vi lämnar våran karusell eller våran sidde när vi kommer in i våran star. 18 000 fot vet jag inte vad de använder här, det får man titta i pappren då, men vi skulle kunna sätta ett annat tal, vi skulle kunna sätta 10 000 istället. Så det är väl det. Next. Nej, förlåt. Vi går tillbaka. Previous phase. Så. Jo, när vi har matat in det vi känner till här, så kan vi trycka på de här knapparna, så får vi fram våra starttal då. Att vi ska lyfta på 133 knop. 137 knop ska vi ha. I alla fall över 137 ska vi ha för att hålla oss flygande så småningom. Så att jag brukar lägga in ett litet minne här borta. Jag lägger på några knop till här helt enkelt. Climb, inte så mycket med det. Det kan vi köra som den är, föreslår. Cruise. Vi har fått en cruise altitude på 29 000 fot verkar det som. Ska vi se om vi inte kunde ha det någonstans. Nej, 14 000 fot har vi. Flight level 140 har vi där, så ska vi se. Det är hastigheten, förlåt det där, så att det stämmer då. Och vi hade flight level 140 som cruise, och det tror jag, det kommer inte stå riktigt kanske här. Ska vi ta climb. Det är det där, hastighet igen. Hastighet, höjden har vi inte där. Descent, är inte så mycket åt. Och sen har vi vår approach. Här kan vi då fylla i det vi har. Det vi vet är att till exempel att lufttrycket är 1021. Det är inte så lång resa det här, så det är inte riktigt ändra så mycket från start till landning. Temperaturen är behagliga 26 grader. Det är skillnad mot det. Och vindarna är 180 och 3 knop. Jag vet inte om man behöver slå in 0,3 här för att det inte ska bli 30 då. Samma sak här, transition altitude, vi tar 10 000 fot. Här ska man ta fram från kartor egentligen då. Vi har vår approach, alltså hastigheten vi kommer komma, har vi landning, ska vara typ 134 knop. Och det är ju kanske bra då att komma ihåg. Och go round gör vi inte, utan vi kommer flyga som vi ska, förhoppningsvis. Så tänker jag inte förstås lite grann piloten, men så tänker jag. Vi kan klara den första discontinuityn här då.
Nu ska vi titta här då hur våran rutt ser. Vi har KMCO. Vi har en departure. Vi ska starta från bana, förlåt, bana 36 höger ska vi starta från. 36 höger har vi där. Sen kommer de här siddarna då, alltså en departure då. Ja, då får man nästan ta en titt här då. Här finns det ingen sån, utan finns en direkt till dates står det här då. Så vi har ingen riktig departure ut härifrån då. Så att ni kan leta hur mycket ni vill här. Det finns ingen dates, det finns ingen direkt här. Så att vi har ingen no-seed helt enkelt. Nu sätter vi där. Och när vi gör det här så får vi en ny sån här discontinuity som vi kan ta bort. Och sen när vi kommer fram till Tampa då. Titta på vår arrival där då. Så ska vi landa på bana 01 left. ELS, tack. Och har vi någon star här? Dades 8. Då skulle det kunna vara en star som heter Dades. Dades 1 har vi där i sig då, men inte riktigt Dades 8. Jaha, nu får man fundera lite här då. Eftersom jag har tillgång till de här fina tjänsterna som kostar massa pengar, så skulle jag kunna tänka mig att ta i att Dades 1 skulle kunna vara typ närmast till hands här. Men det kanske man kan ta och göra så här att vi tittar på en ny planläge här, så tittar vi, zoomar vi ut lite här så vi ser lite. Okej, vi startar så gör vi en kraftig vänstersväng. Och det här är någonting som jag vet inte riktigt hur de har det på flygplatserna i USA, varför man inte har en departure. Och sen tar vi och zoomar ut så vi ser alla knappar samtidigt. Så vi ser både skärmen, navigationsskärmen och pil upp-knappen här då. Ska vi bläddra oss igenom här hur det ser ut. Vi kommer fram till KTPA, det verkar väldigt rakt här. Vi har ju Dades här, det har vi. Tittar vi på rutten här då. Oftast får de ju vektorer här då, så vi har Dades. Men vi har ingen Dades 8 som ni ser. Så att jag tror nog att vi får göra så att vi får ta den här KTPA arrival, så vi tar då ELS01 och den som är helt enkelt närmast där vi har det, Dades 1 då. Och ja, den kan gå via någonting då, Lago eller Pi. Ska vi titta om det finns något sånt här. Jag tycker det skulle gå inte via någon punkt här som jag känner till. Dades har vi där. Jag tror att våran som vi kommer få är inte riktigt exakt det som är där då. Så vi tar ingen via. Så kör vi insert på det. Så tittar vi på det här ser ut. Då får vi ta bläddra sig igenom. Vi har säkert fått en ny discontinuity här då. Borst. Men ja, så har vi en sån där discontinuity där som vi ska ta bort. Så får vi ta en flukt på skärmen här hur det ser ut. Och gå igen i zoomläge och titta, ser det vettigt ut? Ja, typ nu har vi den här böjen in, men sen händer någonting här. Jag tror att det är den här manuella punkten. Oftast är det så att de kommer in mot en flygplats och sen så är det då får de en vektor helt enkelt. Alltså, de säger att flyg i den riktningen för att komma då till din punkt in till flygplatsen då. Men jag vet hur vi gör så här att vi tar och rensar den här manuella punkten här, så kommer det här knytas ihop tror jag. Ta en clear. Sen, var inte rädda att pilla med här. Ni ser ju vad som händer på skärmen. Ser ju krokarna som blir här. Att, nu vart det någon sorts krok in här. Ja, det påminner ju starkt om det vi hade i vår planering. Inte exakt då, men vi kan inte göra så där 370 graders böj heller direkt. Men ja, det är bättre än vad vi hade tidigare. Så att, det tycker jag vi kan köpa i, ja, som en enkel simmare som man är.
tycker jag nog att vi kan acceptera det där då. Så, färdplanen är komplett. Performance init har vi gjort. Så att det är inte så mycket med. Då kan vi ta och dra igång maskinen då. Och vi ska ta och kanske starta vår APU för att få igång motorerna här så småningom. Det är bra. Det är alltid bra. Men när vi ska starta lite motorer, då ska vi beacon vara på, så den kan vi sätta på. Men vi kan ta sätta på manliga lampor. Hur såg det ut här då? Hade vi några stegar eller grejer här? Nej, det har vi inte. Ingenting i vägen så, inga shocks. Nej. Så det ser väldigt lugnt ut så. Då får vi vänta tills APU:n blir available helt enkelt. Sen ska vi ta och fixa vår barometer här då. Trycker vi på B, så får vi det trycket som står här, 1021. Jag vet inte om det går att trycka på B när man kommer mot destinationen då. Men det kan man väl, oftast är det inte så stor skillnad om vi flyger en kort snutt. Mm. Så, det verkar som EGT:n har hoppat, eller förlåt, som APU:n har hoppat igång här. Nu kan vi ta upp och sätta på APU-bleed. Jag läste att, eller hörde, eller såg att faktiskt att Boeing 787, den har faktiskt inte Dreamliner, den har faktiskt inte använder det faktiskt inte tryckluft för att dra igång motorerna med, utan där gör man det elektriskt. Man kan dra igång bägge motorerna samtidigt till och med. Det kan man säkert göra här med. Det beror lite grann på om jag har tillräckligt med tryck från APU:n då, lufttillförsel, för att det ska funka helt enkelt då. Sen så har ju då Boeing kopierat Airbus stuk här med de här, att det är enkelt att sätta igång motorerna. Boeing är det faktiskt snäppet enklare. Det här är samma som här typ, ärligt talat. Jag behövde ju inte slå på bränslet till först en vid ett visst varvtal, utan det gör den själv helt enkelt. Så, då har vi fixat det. Vi tar, fixar någon form av skåk, annars får vi något felmeddelande om det. Vi kan sätta på till lampor då, som vanligt är bra att ha. Vi kan titta här på lilla panelen för skåk, bara sätta igång den. Vi vill se inte om vad det står där så mycket. Sen så förstod jag att banan som vi ska starta från då, den är lite lätt bakom oss bara. Tänka sig. Så det ska vara lätt att hitta dit då. Så, systemen, motorerna är igång och vi har då plockat in det mesta i våran färdplan. Är det någonting kvar här uppe? Extern kraft lär vi inte behöva mer. APU-bleed lär ha gått över också. APU behöver vi väl inte heller ha igång någon mer. Resten är nog automatiskt, som det heter. Då tar vi och tillkallar den lilla bussen och väljer pushback. Så, och så gör vi en confirm på det. Kallar vi upp den lilla tuggen. Det kommer rätt fort den där tuggen, så att man behöver inte vänta speciellt länge. Däremot så drar ju då airbussen iväg när man släpper handbromsen här, så att det är bra att vänta lite en stund där innan man släpper på handbromsen, så åker man in i tuggen då. Vi ska göra en kraftig vänstersväng. Vi släpper handbromsen, ska vi se om vi kan tänkas vara villig att köra oss bakåt. En dubbel hastighet. Så vi tar och backar rakt bak. Så försöker vi göra en vänstersväng här då, så att
Jaha. Vad händer nu då? Jag fick nog. Varför det då? Så ska vi få till den. Så vi hamnar på gula linjet här. Nej, det går liksom en stund och sen är det slut på pengarna. Jag vet inte vad det är. Jag har en bit kvar till gula linjen. Ja. Det går liksom en viss distans, verkar det, känns det som. En viss tid och sen lägger den av. Man hittar på såna här grejer när man inte vet. Det är ju så. Ja, det är säkert någonting med det eller det. Det är sådär. Man är en människa. Vi tar och packar oss. Han gör det väldigt ofta här. Han är liksom på hela tiden här. Det är någonting som han stöter på här som han gör att han stannar till. Så vi klarar oss iväg härifrån utan problem. Men det är kul om man kan komma någorlunda till den här gula linjen åtminstone. Jag ska kolla lite dig. Tacka honom för det. Tar bort tuggen och stänger vi av det där. Han är borta på nolltid därifrån då. Då så, då kan vi sätta på vår lilla taxilampa här någonstans. Så, nu ska vi ta taxa. Och vart ska vi taxa då? Ja, vart är vi på väg? Ja, det här är ju, om vi inte har de här kartorna. Vi ska ju till 36 höger ska vi till. Och vi står ju då där. Och tittar man här då, det är 36 höger. Då kan man faktiskt zooma in till så mycket att man ser att det är bara 36 höger där då. Så vi ska höger, rakt ner så långt vi kommer, sen rakt ut. Något sånt. Vi är bara lätta på bromsen och åka. Innan vi ska se vilket läge vi är i den här bromsen. Sen är det bra att motionera den lilla gaspaken här. Så att den hittade nollläget där, för att det är lite speciellt här på Airbus då. Oho. Ja. Jag körde med sån här. Vad heter det? Development version här då. Men jag tror fick jag ta in den vanliga versionen för att. För den development versionen gick inte att styra på sig på marken. Den bara gled hit och dit. Och det var inte så bra. Det känns som att vi ska till vänster här då. Får ta för hög fart vi kommer in i svängarna, för då har jag varit i fel håll förstås. Jäklar. Bakvänt och upp och ner. Så, nu är vi på väg åt rätt håll. Ja. Det är Orlando förresten. Jag tittade på Mentor Pilot. Den här svenska piloten som bor någonstans i Spanien och gör de här fina grejerna på nätet. Det var ju två piloter som skulle landa här. Här då i Orlando, och de var lite trötta helt enkelt. I alla fall han som var pilot, han var lite trött. Och han flög i nattet innan. Det är två flygningar här. Det ska vara en kort flygning från ett till Orlando. Då kommer jag inte ihåg vad det var. Och sen så bestämde han sig för en visuell approach till landningsbanan. Och då såg fel. Han landade på fel bana.
Så landade de med ett stort plan. De landade då förstås på den korta banan. Och, så det kunde sluta illa, men de fick ju faktiskt stopp på planet. Här är de som startar just nu. Här behöver vi få upp 25 knop. Det kan vi kanske hoppa över. Det kör så fort. Jag tror att vi kör längst bort för att komma ut till så få mycket startbana som möjligt. Hoppas att det är någon sorts vändningsplats här framme. Dun dun dun. Det här är lite nytt. Det måste jag bara parkera och visa. Där försvann det. Just nu. Det fanns en liten orange prick här. Jag har inte sett till det. Det var för andra plan i farten. Jag sätter igång våra flaps och sätter våra autobrakes till max innan vi startar också. Det ska vi göra. Så ska vi kolla våra roder att de rör på sig. Det kan vi ju alltid göra. Den här skärmen kommer ju lämpligen upp här. Så att den är ju då bra att använda till det då. Nu ska vi se om vi har hittat fram till våran startbana här. Det verkar stämma om man tittar på navigationsinstrumentet så... Är det rätt? Sen ser jag en kraftig vänstersväng ut. Ja, kommer det något plan? Nej, det får väl vara. Det. Gör det så gör det. Så mycket jag kan göra åt, tyvärr. Så, ta och linjera upp oss på bana 36. Höger var det väl? Höger och vänster, det är inte så svårt att lista ut. Det är två banor som ligger parallellt. Den ena ligger då vänster, den andra ligger då höger helt enkelt. Sista flukt. Där, vi ska sätta på startlamporna, allting där. Så att den är take off, om det gick. Ja, det kanske den åkte upp till, det får vara så också. Vi har satt våra flaps, vi har satt våra bromsar och vi ska också armera våra luftbromsar ifall det skulle behövas. Sen är det så här då att det är en brant sväng vänster så fort vi kommer upp. Vi ska upp till en 10 000 fot som går om transition altitude. Så. Den här svängen här har man inte riktigt möjlighet att slå in autopiloten det första man gör när man släpper marken här, för att den kommer inte liksom ta den där, för att den här svängen är lite för brant för det. Så att här får vi ta och faktiskt flyga manuellt. Och då har vi ju då våran flight director som är påslagen här då. Och då får vi ju guidance från den, det här lilla gröna krysset som visar då precis hur vi ska flyga då för att hålla oss i den här banan. Så svårare än så är det faktiskt inte att sticka iväg och försöka hålla sig till det här krysset. Sen finns det ett vitt kryss som visar då hur joysticken rör sig. Och där så ska man hålla lite dyk tills vi har fått upp i en 80 knop, lite över det. Sen släpper man på det. Alltså så stiger vi till en 10-15 graders stigning då med planet då. Inte mer med det. Vi tar och släpper på handbromsen. Sen kör vi då trottlarna till toga och jag vet faktiskt inte om det finns någon sån här toga-knapp här på den här maskinen. Det ska ju vara den där i så fall då. Som ska ta då. Först ska man upp till en viss nivå här då. Sen ska man då skicka det här till toga då. Men jag kör så här. Full gas. Flaggdirektorn har jag hoppat igång här då. Det är manuell tåga. Jag har inte fått in den tågan vi skulle haft. Jag har inte den tågan helt enkelt. Så jag fick den här tillägg. Climb. Dags att ta in våra flaps. Här ligger planet. Så rakt den kan egentligen, så att det är inte alls något fel egentligen att slå in autopiloten i det här läget.
Jag tror att vi gör så att vi tar svängen här, första svängen manuellt här då. Så lämnar vi då Orlando bakom oss. Här är bara sen är sen att vi sätter den i en 10 graders stigning, så håller den 10 grader. Om ni inte rör spaken upp och ner. Det är fiffigt. Försöker vi hålla den här gröna pillarna som den ska. Vi ska lite till vänster. Nu ska vi möjligen lite mer upp. Här kan vi då rätta ut till någon schysst vinkel. Och sen kan vi trycka på autopilot. Så. Jag råkade trycka ur mig på någon vis där på en gång, så att det är ingen fara. Nu är den i. Vi är på väg upp till 10 000 fot. Vi hade ju då 17 000 fot som våran level som vi skulle upp till. Och det är så, när vi har lämnat det här så får vi tillstånd att gå upp till 17 000 fot. Och det har vi fått, och så är vi då så att 17 000 fot. Och vi har ju en prick där, så att det betyder att det är planet som tar oss upp till 17 000 fot. Vi kan ta ställa om den här till ett lämpligt värde. Så vi ser lite grann framåt. Vart är vi på väg? Ska jag ta byta snus i munnen under sin. Undrar om piloter får snusa. De får inte sitta och röka där framme i alla fall, det vet jag. Men snusa borde de få, tycker jag. Ska man kanske fråga Mentor Pilot. Luftbromsarna har vi pillat med till ett länge. Behövdes inte. Det är bara om... Säg att planet lyfter till och sen sätter vi ner planet igen och vi behöver tvärnita, så hoppar ju de där ut automatiskt när landningsstället slår in, så att det är därför de ska gå ut och vara aktiverade helt enkelt. Så, mitt start. Det här har jag också gjort fel på någon video där jag har haft den ner istället för uppe. Och, ja, det är sånt man gör. Jag tycker att på något sätt så ser de här amerikanska samhällena bättre ut i simulatorn än de svenska gör. Jag tror att det är mer sådana typ, jag vet inte, det är så pass högt uppe som man ser inte liksom enstaka hus på det sättet, men jag tror att det är mer modellerat efter amerikansk standard än en europeisk standard. Vi går till standard. På tal om standard. Landningslamporna kan vi ta släcka. Då har vi gjort sitt. Resten kan ju vara på. Det var väl inget mer där uppe, misstänker jag. Det finns ju checklistor här. Där. After start, anti-ice, ja, det behövs ju inte det. Ekap status, ja, den är bra. Den säger väl att det är ingen konstighet det här. Man kan ju trycka på clear här, så kan man se på. Ja, hur man det då? Clear kan vi inte. Status. Normal. Ja, den är bockad och klar. Ruddet rim, ja, det vet jag om det ens behövs göras på de här modellerna, men det är den här ratten här bak. Här kan man ju trimma planet vänster eller höger med roddet. Det är bara för att jag tror att det där sköter sig självt möjligen. Så det behövs kanske beroende på vinden då. Det höger trim här, jag tror inte det är så mycket som behövs. Tack så har vi gjort. Line-up, ja, det har vi gjort. Jag har satt våran transponder, packs 1 och 2. Oklart om det ska vara på eller av. Det kan vara så att du, här är aircondition packsen då, att du ska ha dem avstängda så här när du startar, för att
Då tar det ingen effekt från de som går från motorerna till aircondition. Och man brukar göra det så att det ska vara så att all effekt som motorerna alstrar ska gå till thrust, alltså drivande kraft framåt helt enkelt då. Och inte till lyxsaker som aircondition. Vi närmar oss snart vår top of climb här. Jag har inte flygit den här rutten tidigare, så vi får se hur det blir här när vi kommer fram till Tampa. Om vi klarar av den grejen. Flight plan, var är vi någonstans? Vi kommer till Dades. Men innan vi kommer till Dades kommer vi till top of climb och sen efter Dades är det top of descent redan på gång här. Ja, det är det. Titta. Pill ner. Top of descent. Då kan man se här då. Det kan vara lite så, ja, vi har inte riktigt de kartorna tillfällena. Fan, man kan titta här lite framåt i historien, var vi ska ta vägen. Och när vi kommer fram till Tampa så ska vi ligga på 26 000, eller 2600 fot. Så att det låter ganska vettigt att vi tar och ställer in oss på det ungefär då. Så det kan vi vrida. Och så länge vi inte sätter dit någon prick så gäller inte det här. Vi måste göra den hela knycket uppåt så sen för att det här pricken ska komma fram och för att maskinen ska ta den. Här kan vi nere, kan vi se flight level 26, att det är liksom preparerat och klart för det. Vi har ju några constraints här på vägen. Constraints. Som den här kommer då ta hänsyn till då. Och här ska vi ligga på 5000 fot. Och vi ska hålla 210 knop. Borst. Det står inte plus 5000. Det står inte heller minus 5000. Så det var 5000. Så jag antar att vi ska till 5000 fot. Och vi ser att den här är inlagd för att komma till 5000 fot. Så att jag har ju tagit hänsyn till det då. Att vi ska komma dit. Och det ser ut som att vi kommer fånga våran profil här någonstans i mitten efter Lizard. Våran vertikala profil neråt. Vi hade i performance, då hade vi då next phase. Och den här radiogrejen, den kommer faktiskt inte förrän när du är uppe i luften och flyger. Så att du kan sätta in din radiovarning för att för höjden då. Det ska man också utläsa från en karta och få fram då vad är din minimums. Det kan man sätta in både barometer och radion då. Radion är då radarn som heter neråt. Och ja, ser det inte flygfältet vid 500 fot är go around eller flyga bort till nästa ställe. Som gäller. Traffic. Oj. Ja, titta. Jag har fått en prick här som varnar för trafik. Har vi den trafiken då? Ja. Intressant. Eller så var den här pricken inte alls att vi kommer till våran. Jag ser nog ingen
Alla plan längre ner som inte har någon blinkers igång, heller på att säga. Jag ska vara högre upp också. Ja, hade vi haft kontakt med ATC hade vi talat om det. Så att vi är på väg ner fortfarande. Har inte någon riktig sån här. Jag tror att vi sätter. Ja, där kommer vi då att få fram de här sträckan där vi ska se att vi håller oss i den här profilen lite bättre då. Just nu så kan man väl möjligen se att vi håller oss i profilen. Ja, man kan bedöma. Kommer vi hinna ner till 5000 fot när vi kommer fram dit? Till exempel. Gör vi inte det så kanske vi måste göra någonting åt det hela. Det är ju liksom ett hårt tal att fylla. Vi får se. 5000 fot kan låta mycket, men trycker man på meter här så ser vi är på 3000 meters höjd just nu, lite så högt. Vi ska ner till typ hälften då, 1500. Så det är 1500 meter som vi ska tappa då. Här ska man initiera en nedgång om man vill. Man kan ställa in ett tal här hur fort du vill att du ska komma ner. Men jag tycker vi låter den här göra det. Han brukar göra det rätt så bra. Om man tittar på progress här så kan man se att vi har en vertikal deviation på plus 1600 fot här på väg ner. Så att det är möjligt att vi snart kommer fram då till den här höjden och hastigheten som det rör sig om här. Nu har vi fått fram det talet i alla fall gäller hastigheten. Där ser vi att där skulle vi kunna hjälpa till lite grann med våran speedbreak då. Och man kan ju bromsa in lite grann bara. Har man en perfekt renav så behöver man oftast inte använda speedbreaken. Men jag gör det bara för att få fartpilen att hamna där den ska vara ungefär. På 250 då istället för 255 som vi håller just nu. Dessutom så hjälper ju den här då speedbreaken till att få ner oss lite snabbare. Så vi går tillbaka till barometertryck och vi hittar den lilla pilen upp. Och vi hade så mycket som 1021, ja. Så att det är lugnt. Farten är fortfarande lite grann i överkant. Men inte mycket. Det är nästan lite onödig broms vi gör här, men vi ska se. Nu är vi väldigt nära 5000 fot, så att det känns som vi kan klara av det här. Flygplatsen ska ju vara någonstans här bakom. Tampa. Ja, det är en ILS approach vi kommer göra, så den är inte så märkvärdig. Nu gör så att den riktiga piloten trycker inte bara på approach och sen, ja, det kommer gå bra. Det är inte riktigt så enkelt. Men vi håller oss till det enkla för närvarande. Så vi kommer ner till att nu ska vi tänka på att den här delen är på bromsa ihjäl oss. Den kan vi också aktivera för vi kommer ändå att snart behöva den. Vi kan passa på att sätta våra bromsar till medium och när vi är så pass långt ner så vi kan tända våra landningslampor. Sen ska man då tala om för folk och säga att nu är det fan sitt bälsång för att nu ska vi landa. Man slutar sörpla drinkar eller vad det är. Ja, Tampa. Där har vi en flygplats. Det är där vi ska landa. Det kan mycket väl vara så.
Den ligger lite snyggt på en halvö sådär. Ja. Jag håller mig till cockpit. Attitude constraint har vi här. När vi kan komma, börja komma neråt. För att hålla 5000 fot ända bort fram till Istrim här. Sen kan vi börja sjunka neråt. Här något stålverk ser det ut som. En gammal truckel. Det finns mycket sådana där i USA. Trump vill ju få liv i dem där igen. Kol och stål. Tror du han är framtiden? Ja. Det sysselsätter ju en massa folk, men jag tror det skulle vara omöjligt att komma tillbaka. Sverige är ju duktiga till exempel på att exportera en massa stål. Vi håller vår fart väl. Bit kvar till den där flygplatsen. Vi åker förbi. I alla fall en bra bit. Här har vi lite udda båge, måste jag säga. Jag vet varför den blir så. Lite fram till J-Stream. Oftast ligger de här punkterna på en även befintliga flygplatser eller sånt där då, men ja, det kan. Ja, vi får se vad de har valt för punkt. Det här ser det väldigt fint ut. Alltså, landskapet. Jag tror de har satt den här RNA-punkten någonstans. Det verkar som att det är här någonstans över strömmen. J-Stream. Ja. Men det finns en sån där funktion att köra fram och tillbaka stolarna med här. Jag vet att de kan ju ställa in, justera pedalerna till, beroende på hur lång man är, så kan man flytta fram och tillbaka dem då. Med någon knapp här då, men det gör inte så mycket en simulator om man har korta ben till exempel. Nu påbörjar vi nedfärden. Vi är ganska nära vår lägsta fart. 134 knop skulle vi ha vid landning, va? Approach. 133 måste vi ha. Så det är långt. 133 kan vi alltid komma ihåg. Skulle farten vara för hög, ja, då kan man ju ta ratten här och så flyttar man till en egen fart. Och då får man ju då klicka neråt istället för uppåt. Men jag tycker det här verkar gå bra. Historiskt har jag alltid varit lite för tidig med att fälla ut flaps och landningsställ. Det behöver man inte faktiskt fälla ut så jättemycket i förväg. Utan man kan faktiskt vänta lite en stund här. Någonstans här vid den här punkten är det ganska praktiskt då. En 6 nautiska mil eller vad man brukar säga, ifrån ska man kunna titta, men det brukar också vara så här att du ser landningsbanan, okej, då ska vi landa, då följer vi ett landningsstället, lite sånt tänk kan man ju hålla då.
Jag ska göra det här sista lilla knycket här då. Inte flytta svart långt bort. Sen kan det vara så att vi börjar se våra localizers och glide slope redan nu. Fast vi inte satt in tryck på approach. Det, de dyker upp och de ska ta sig emot. Faktiskt. Men efter den här svängen vill jag ta ut oss mot Tampa. Bana 01. Left. Så är det dags att börja då att veckla ut både flaps och landningsställ. Vi ska ner till 133 knop. Vi kan inte komma ner dit om vi inte flapsar lite grann. Fäller vi ut vårt landningsställ så kommer motorerna bara att planerkänna vad nu har det. Nu blev det lite trögt helt enkelt. Sen gasar på lite mer då. Så, nu kan vi ta och sätta på vår approach. Här har vi en bana, men inte där vi ska landa förhoppningsvis. Landningsställ ner. Här ska vi se om vi har fått localize lås har vi fått. Ska vi se om vi lyckas få glide slopen här så småningom också. Flaps 1 kan vi alltid ta ut. Så att vi måste ha våra flaps för att kunna flyga långsamt helt enkelt. De skapar ju mera lyft när vi fyller ut våra flaps. Det gör att planet då kan också flyga långsammare. Det stålar inte lika lätt. Vi ska ju ha, nu har vi fångat glide slope som ni ser. Eller på den här landningsbanan ligger. Där ligger den. Okej. Bra. Där vi påbörjar fylla på med flaps. Får inte få det röda att komma in. Lite märklig gång här. Nu ser det ut på ELS:en här. Höjdmässigt ligger vi rätt. Så att det var bra. Och riktningsmässigt ligger vi också på. Skruvar in här så inte det. Man får ju den farten man som planet har när vi kommer. Så det blir nog bra så. Vi kan ta den farten och ställa in. Begära den farten helt enkelt. Så tar vi och ser till att vi har full flap som vi har just nu då. Bromsarna hade vi satt på och där stod vi continuous hela tiden och landningslamporna hade vi på så att 1000. Det är bara att komma ner. Inte mer med det då. Här är då lite upp till dig hur långt du vill köra. Ska vi på auto level 2 också så får vi då kategori 3 så vi kan till och med autolanda om vi skulle vilja. Så att, nej men här är som sagt lite upp till dig var någonstans du vill ta över. Den här skulle man kunna tänka sig att vänta då, till exempel att vi har fått radarhöjden här 500 fot minimum. Till exempel minimum där då, så att det är ett ganska bra läge att ta över. Det är lite alltid kul att 400. Komma in manuellt. Jag stänger våra autotrottis också om vi kan komma åt dem. Det gjorde vi inte. Hallå. Hallå, det gick inte. Då får vi flyga ner det planet.
missar jag flyga en stund här och plockar med den här knappen. Det är ganska få knappar man skulle egentligen behöva ha. Nu kommer jag alldeles för lågt. Ganska få knappar man egentligen skulle behöva ha. 20, 10, 5. Externt på simulatorn. Det var nog approach jag var tryckte på, inte på autotrottel. Jag tänker efter. Autotrotteln är inte på. Så. Ja, nej, men det är bara att öva. Det är bara att köra på tills man kan det här. Det är så ni också ska göra, att flyga inga 10 timmars sträcka, det ger ingenting liksom. Det är, nu skulle jag ha lagt av för länge sedan här då, men det är, jag tror inte att det är inte det som är, gör det till bra piloter att sitta och titta på planet i 10 timmar i luften, utan gör massor med korta flygningar som jag gör, så får ni öva på det här med start och landning, mata in färdplaner, ja, få lite rullians på det här med checklistor och sånt där. Jag ska nog börja faktiskt att köra lite mer med checklistor framöver. Jag har inte velat ta in dem bara för att av den anledningen att det går lite tid i det. De här filmerna brukar bli typ en timme ändå. Så jag vill inte sitta och knacka igenom massa checklistor i onödan då. För att jag inte är så snabb helt enkelt. Men då så, då har vi kommit fram till Tampa. Det gick ju bra. Första gången gick ju bra. Så att inte mer med det då. Så då har vi våra speedbrakes ska vi gå ut och våra landning, våra flaps ska vi fälla in och så vidare. Så ska vi då rulla in till terminalen och våran gate. Och lamporna där uppe kan man då förstås släcka och sen bara fortsätta med taxi då. Den är lite lurig den där då. Att har man den så sitter man på lamporna med en knapp så blir det liksom lite sådär. Ja, ni förstår. Yes, om ni tyckte om det här så tryck gärna på like och tryck gärna på prenumerera-knappen. Det ska det aldrig. Och ja, om det är någonting ni vill fråga så gör gärna det. Vi hörs i nästa avsnitt av Finnair. Tack, hej!